Vincents kritik efter behandlingen av kossan i Farmen. Deltagarna sågas, inte det smartaste. Hans Vincent fick se hur Farmen-deltagarna hanterade kon på TV. Och han är inte imponerad, skriver Hänt. TV4:s reality-serie Farmen är mitt inne i den nya säsongen. TV-programmet, där de medverkande får testa på hur livet på en bondgård såg ut för 100 år sedan, spelades in i somras vid gården Norra Brandstorp i Smålands skogar. Förutom äran tävlar de 19 deltagarna också om slutvinsten, på 500 000 kronor. Vistelsen på Farmen innebär att deltagarna får delta i olika typer av tävlingar. Men det hela är också, som TV4 uttrycker det, en tuff tävling som kräver både taktik och rackarspel. Den här säsongen har det verkligen sprakat på många sätt. Det är ett mycket härligt gäng med starka karaktärer som ska samsas och förhålla sig till 1800-talsmiljön. Så det har blivit en sommar med otaliga skratt, en del bus och starka känslor av alla dess slag, från gråt och förtvivlan till skratt och glädje, säger programledaren Anna Brolin i ett uttalande inför säsongen. Redan nu har utvecklingen på gården varit dramatisk, och flera deltagare har redan tvingats lämna programmet. Samtidigt väcker bilderna i TV också ofta reaktioner från TV-tittarna. Framför allt hur deltagarna hanterar djuren på gården har tidigare i vinter varit föremål för starka tittaråsikter. Bland annat uppstod en stor utmaning i samband med att en av kossorna fastnat i staketet. Det hela ledde till en komisk situation där flera av deltagarna inte kunde hålla skrattet inom sig. Nyligen sprang också en annan ko lös in i skogen, vilket ledde till att en av deltagarna följde efter. Reagerandet får nu kritik, av ingen mindre än Farmen, deltagarnas mentor Hans Vincent. Sen kanske det inte var det smartaste att springa direkt efter kon. Utan man kanske skulle ha sprungit och tagit en liten omväg och motat den istället. Men till slut lockade de ju in henne så det funkade ju, säger Hans Vincent i en intervju med veckotidningen Hänt. Han har alltid djurens bästa för ögonen, och försöker lära ut sina bästa knep till deltagarna. Hon tyckte nog bara att det var jävligt roligt att springa där och nascha. Vincent beskriver kor som anpassningsbara djur. Kor är som folk är mest, eller vad ska jag säga? Olika personligheter. Produktionen har tidigare kommenterat hur man hanterar djuren på gården. Vi är noga med säkerheten kring alla djur. I detta fall togs kossan in i stallet för att få vila och dessutom kontrollerades det att den inte hade fått några skador. En veterinär kom även för att titta till kon som snabbt återhämtade sig. Efter incidenten bättrades även staketet på av deltagarna, sa Joel Bendrick, exekutiv producent för Farmen, till Nöjeslivet då och tillade. Självklart får alla deltagare en grundlig genomgång för vad som krävs för respektive djurs hälsa och välmående.